Välkomna till Diamantens fakta. Idag tänkte vi visa dig hur kärnkraft fungerar. Den står för 40% av svensk elproduktion. Där det finns kärnkraft är Oskarshamn, Forsmark, Ringhall, Barsebäck stängdes 2005. Nu ska jag berätta om kärnkraftens nackdelar. Kärnkraft är väldigt rent men väldigt farligt. Kärnkraftavfallen måste hållas instängt i 100 000 år. Uranbrytningen gör stora skador i naturen. Med kärnkraft så slipper man utsläpp av växthusgaser och koldioxid. Det allvarligaste kärnkraftolyckan var i Tjernobyl 1986. Där det radioaktiva nedfallet spreds över Sverige. Nu står jag här på Kökets skola och ska intervjua några barn om vad de tycker och har lärt sig om kärnkraft. Nu kör vi! Hej! Vad heter du? Jag heter Bea. Vad tycker du om kärnkraft? Kärnkraft ger mycket ström och det är väldigt bra. Varför är det bra? För att det är väldigt mycket ström och men det är dåligt att det måste stängas in. Men annars är det bra. Tack för det. Över till studiet. Vad med kärnkraft, Kasper? Jo, det var ju så att, för att man fick väldigt mycket energi och det har inga farliga utsläpp. Men det finns radioaktiva ämnen när man klyver atomer som är väldigt farliga för mänskligheten. Vad gör man med de här radioaktiva ämnena? Man borrar ner eller gräver ner dem långt ner i berg och sen tar typ glas runt det för att det ska kunna hållas inne. Tack för informationen! Nu så hade jag tänkt för att berätta lite fakta och fördelar med kärnkraft. 1. Kärnenergi, inga miljöfarliga gaser och kemikalier. Kärnavfall är extremt farligt men väldigt enkelt att avyta och tar relativt lite utrymme. Förespråkarna säger att växthusgasutsläppen är väldigt små. De första lyckade experimenten med nukleär fusion utfördes i Berlin 1938 av de tyska fysikerna Otto Mann, Lise Meitner och Fritz Strassmann. Tack för detta. Över till studion till Bea, Johan och Kasper. Nu tänkte jag prata lite om en olycka som har hänt med kärnkraft. Tjernobylolyckan. Tjernobylolyckan hände i Kiev som ligger i Ukraina. Det var en stor reaktorolycka som spred sig ända till Sverige. Vi fick regnmoln som dumpades ner med radioaktivt. Vi kunde inte äta blåbär, svamp och inga renar. Om man sköt en ren så kunde man inte äta den. Det förstörde samerna väldigt mycket för de har ju renar. Och den här reaktoren, den sprängdes. Men de visste inte att det hade hänt från första början. Då visste de när det kom klagomål att det hade hänt från Sverige. Tack för mig. Hej då! Hoppas ni har lärt er mer om kärnkraft. Diamantens...